10 miljarder kronor. 350 miljarder kronor. 5 extra miljarder. Det är ju här 1,2 miljarder nya pengar som tillskjuts. Men nu har vi 6 miljarder mer. Ja, då är ju beräkningen på 136 miljarder istället för 95. Men det är klart, det är oerhört mycket pengar. Ja, så är det. Det är oerhört mycket pengar och det är mycket pengar just nu. Varje vecka så pumpar staten in miljarder i stöd och bidrag och satsningar för att hålla hjulen snurrande. Men nu kommer det sig att Sverige som i flera år gnetat för att få ner statsskulden nu kan bjuda på ett sånt här gigantiskt miljardregn. Var kommer alla pengarna ifrån? Så här går det till. Välkommen. Jag tar plats. Ja, och så varsågod. Drar vi igång. Ja, tack. Sveriges statsskuld, hur stor är den? Sveriges statsskuld är idag ungefär 1750 miljarder om man räknar in både staten och kommunerna och regionerna. Och det är naturligtvis en ganska obegriplig siffra för de flesta av oss. Så vi brukar relatera det till hur stort BNP är. Och då får vi en skuldkvot som vi kallar det på 35% av BNP. Alltså 35% är statsskuld? Ja. Hur mycket eller lite är det? Både historiskt sett och i en internationell jämförelse idag så ter det här sig som en relativt liten statsskuld kan man säga. Och det är situationen innan man räknat in effekterna av coronapandemin. För enligt den senaste prognosen från Riksgälden så kommer statens del av lånen öka med flera hundra miljarder i år. Vilket gör att det totalt snarare kommer att handla om drygt 2100 miljarder vid årets slut. Dessutom kan det öka i andra delar och då handlar det fortfarande bara om själva beloppet. För skuldkvoten påverkas ju också av hur ekonomin går oavsett om man lånar mer eller inte. Och coronapandemin väntas resultera i en krympande ekonomi och tillsammans med de nya lånen så räknar man med att skuldkvoten landar på 46% av BNP i slutet av året. Men hur går det till när stater lånar pengar? Ja, då är det ju finansministern som sitter här uppe som ringer upp Riksgälden som ju då är de som sköter upplåningen för staten. Men Riksgälden sitter då inte med en stor penning på sig själv utan de ger istället ut en obligation eller någon typ av värdepapper som man säljer på finansmarknaden. Och den som vill ha den lägsta räntan av de här personerna på finansmarknaden, de får de här obligationerna. I utbyte för det då så betalar ju finansmarknaden pengar till Riksgälden. Riksgälden tar de pengarna och skickar vidare upp det till finansministern som då har möjlighet att erbjuda olika stödpaket eller bygga skolor eller ta hand om sjukvård. När man har just de här aktionerna för att dela ut obligationer, då vet man ju naturligtvis vem är det som har lagt in budet i riksgäldssystemet. Men sen har man då en andrahandsmarknad där man kan köpa och sälja värdepapper. Så att där blir det mer komplicerat. Men traditionellt sett är det ju mer då vanliga investerarpensionsfonder eller privata fonder, utländska investerare, svenska investerare. Skulden ägs alltså av investerare i olika former. Men för tillfället så köper också Riksbanken upp en stor del av de här värdepapperna. För att skjuta in pengar i ekonomin och få upp inflationen. Det är ju väldigt nära besläktat med att man använder tryckpressarna för sedelpressarna för att finansiera budgetunderskottet. Nu tar man genvägen över en obligationsmarknad här. Och man kan kalla saker med olika namn, men i slutändan så är det verkligen så att vi betalar vårt finansieringsbehov i staten genom de pengar som Riksbanken skickar in. Så är det. Och då så säger jag välkommen till John Hassler. Du är professor i nationalekonomi vid Stockholms universitet. Tack. Och inte bara det, du har också varit lärare åt både den nuvarande finansministern Magdalena Andersson och den tidigare Anders Borg. Jag är faktiskt det nu också till Anders Borg, men han har studieuppehåll för närvarande. Men man kan säga att du vet hur de här personerna tänker som är satt att sköta det här helt enkelt. Så välkommen hit.
Om man då ska förstå det här till att börja med, obligationer pratar man här om. De verkar ju helt centrala. Om du skulle förklara helt enkelt vad en obligation är för något, vad är det? Ja, det är väldigt enkelt. Det är ett skuldebrev där det står att staten har lånat pengar och det står vilken ränta som gäller och när pengarna ska betalas tillbaka. Det är ett skuldebrev. Och helt enkelt, man skulle kunna översätta det med ett lån om man vänder på den här processen i hur det ges ut, eller? Ja, det är staten lånar pengar av de som är beredda att låna ut. Och då finns det då, nu längre inte något papper förstås, men det är en elektronisk transaktion. Men obligationen var för ett papper där det stod just hur länge det här löpte, när man skulle betala igen och vilken ränta som gällde. Men nu är det elektroniskt. Och då så kommer vi då, det ges då ut av Riksgälden och staten obligationen, och sen så kommer då investerarna och ska ha det här som vi såg i inslaget. Men det som har hänt nu de senaste åren är att även Riksbanken då, som är en, alltså en svensk myndighet, är med och köper av de här obligationerna. Så man skulle kunna säga att staten lånar till sig själv helt enkelt. Och de där pengarna då som Riksbanken lånar ut, var kommer de ifrån? Ja, det är det som man brukar kalla för sedelpress. Men i praktiken så är det ju inte riktigt så det går till. Utan vad som har hänt i de här tiderna när det är ganska stor oro, det är att investerarna tycker att det skulle kännas bättre att istället ha pengar. Och då går de till Riksbanken och lämnar över de här obligationerna och får nu inte sedlar längre, utan de får ett tillgodohavande på ett konto hos Riksbanken. Och det här kontot då kan de sedan använda ungefär som man tänker sig att man har ett kreditkort kopplat till sitt eget lönekonto. Men det där som du är inne på då, sedelpress eller inte, är det pengar som skapas ur tomma intet, eller är det då, finns det täckning för dem på något sätt någonstans? Ja, men det är ju samma med en obligation. Det är också bara ett skuldebrev, ett papper som då talar om att man ska få tillbaka någonting. Och det, man ska se pengar och de här kontorna också som en sorts skuld som då staten eller Riksbanken har till den privata sektorn. Och då handlar det helt enkelt om förtroende. Förr i tiden så kunde man växla till sig guld om man inte litade på pengarnas värde. Det kan man inte, utan nu handlar det bara om förtroende. Och skulderna då för staten, de ökar från 35% av BNP i början av året till prognostiserat, eller det man tror att man kommer landa på i slutet av året, 46%. Men tanken är att det här nästan inte ska märkas alls. Alltså hur går det där ihop, att det ska nästan gå obemärkt förbi? Ja, det beror ju på att den vänstra stapeln här, BNP, den, om allting går som vi hoppas, kommer att växa. Och det som är ett bekymmer, det är när skulden blir för stor i förhållande till inkomsten. Men inkomsten, BNP, växer, och då kommer också så att säga, relationen här att minska över tiden. Och det är precis som för ett vanligt hushåll. En miljon i skuld är mycket för en student, kanske för mycket. Men om studenten får ett jobb och inkomsten växer, ja, då blir den där miljonskulden inte så mycket bekymmer längre. Nej, vi ser det. Om man tittar på den där stapeln igen där, så ser man att den växer över tid. Hur många år kommer det ta, är bedömningen, till att vi kommer ner till en skuldnivå som vi är på, har varit fram till den här krisen? Ja, om tillväxten kommer tillbaks på ungefär samma nivå som tidigare, så skulle jag säga att vi är tillbaks vid 35%. Det beror ju på hur mycket skulden växer förstås, men efter en 8, 10, 12 år. Och det är en ganska lagom takt som den här skuldkvoten minskar. Så att vi behöver inte vara särskilt oroliga. Inte särskilt oroliga, och de flesta ekonomer är överens om att det här har varit rätt steg i det här läget, men exakt hur mycket man kan låna, där är ni ju oense så att säga. Var går din gräns? Var blir skulden för stor för att vi som land ska kunna hantera? Ja, det går inte att säga med någon exakthet, utan det har att göra med det här förtroendet. Blir statens skulder för stor i förhållande till hur mycket man litar på staten, hur bra ordning det är, ja, då blir det problem. Och då kan räntorna sticka iväg eller vi får inflation. Men av oro för det här och för att se till att vi inte ska hamna i den situationen, så bestämde vi ju efter 90-talskrisen att vi nu ska ha ordning och reda i statsfinanserna. Och båda mina gamla adepter har tillsammans med andra finansministrar skött det här bra. Och det betyder att vi kan gå in i den här krisen med en situation när det gäller statsskulden som vi gör att vi inte behöver vara oroliga. Sen om vi skulle kunna låna 100% av BNP eller 120, det har jag svårt att säga. Men där kommer vi inte att hamna. Lugnande besked från John Hassler. Tack så mycket för att du kom hit ikväll och hjälpte oss med det här. Tack.